Dagen den gryr i Sibirien och naturen vaknar till en ny dag. Och i skogen hörs dragspelsmusik. Men innan man kommer till Sibirien börjar resan i Moskva. Det blir en snabb visit i huvudstaden, staden som är en annan värld om man jämför med det övriga Ryssland. Fontänerna pumpar vatten samtidigt som tanterna på landsbygden bär in hushållsvattnet. Vi tar en snabb titt på Segerparken, parken som byggdes för 5 år sedan till minne av andra världskriget. Olika monument finns det gott om i detta land. Vi åker i en Volga, Rysslands Volvo, och vi närmar oss Vita huset här framme till vänster. Det var här på gatan som kommunisterna ställde stridsvagnarna för att beskjuta Vita huset. Detta hände 1991 då kompromisslösa kommunister försökte göra en kupp mot Boris Jeltsins regering. Jeltsin lyckades avvärja kuppen. Kuppmakarna åstadkom hål i byggnadens fasad. Hasse från Pajala söker sig en garmon, vilket blir hans 10:e. Garmon är en rysk enradig dragspel. Eugenia hjälper oss hitta musikaffärerna. Några timmar senare sitter vi ombord på flyget österut. Vi ska flyga till en stad som heter Irkutsk och ligger i södra Sibirien. Vi flyger med Aeroflots Iljushin som ser fin ut och har otroligt mycket benutrymme. Vi passerar Uralbergen och 6 timmar senare landar vi i Irkutsk. Vi anländer Irkutsk klockan 5 på morgonen, vilket är 12 på natten Moskva-tid. Klockan här är 7 timmar före svensk tid och 5 timmar före Moskva-tid. Efter några timmars väntande är vi på väg från stan i en skumpande buss. Färden går genom stora skogsområden och genom några byar. Vi passerar tallskogar, björkskogar och åkrar, samtidigt som bergen blir större. Bussen går som en pil längs den gropiga grusvägen. Bussen hoppar och skumpar som om den vore stulen. Jag var säker på att vi skulle ligga omkull i någon av kurvorna. Vi är 5 passagerare i bussen, en östtysk, en amerikan, en tjej från Moskva och vi 2 från Sverige. Vi kommer fram till ett prärieliknande område.
Efter drygt 2 timmar stannar bussen in till vattnet och vi går över till en väntande båt. Det är blåsigt idag med stora vågor, så man förväntar sig inte någon lugn tripp. I missed quite a lot of nature. It was terrific now. Yeah. Efter 2 timmars båtfärd kommer vi fram till campen i Baikal. Hungriga och trötta efter ett dygn utan sömn lämnar vi väskorna i stugan och beger oss till restaurangen för lunch. Man får räkna med att det blir mycket glest mellan matställena när man reser ute på Vissan. Ja, det är inget fel på stugorna i alla fall. De ser jättefina ut. Mätt med ryska mått så är stället otroligt fint och välbyggt. Baikalsjön är världens djupaste sjö med hela 1620 meter djup och vattnet är så klart att det är transparent ända ner till 40 meters djup. Nya stugor sätts upp i typisk ryska timmerhusstil. Givetvis använder man naturligt tätmedel som här mossan. Lähteekö lyypiä, että mossa? Ja mossa. Sillä on kälmikuunurkka. On fiina. Joo. Ja niin kuin tehty, sen saattaa lauota sisälle, jos haluaa. Joo. Man slår in mossan mellan timmerstockarna. Stockarna och knutarna är handbilade. Igor? Это Igor? Нет? Это Борис? Ja. И до середины. И лага кладется, а потом вот этим закрывается. И потолочные также, видишь, они вкладываются. Да. Это сосна? Нет, тут Ja, det är furustockar som används i timringarna. стоят нижние ряды. И балки лиственничные. Man använder stockar även till plintar. Se on mänty.
Hasse han går i byggtankar så han kollar och mäter stockarna. En nästan helsvart ekorre samlar kottar på tallegren. Vi gör en vandring in i skogen för att se vad som finns där. Några ryssar är ute och picknickar. Hans och Mattias filosoferar. Landskapet runt Bajkalsjön är lite speciellt och kanske inte som man förväntat sig. Mycket klippor och stenformationer. Det är nog många björnar som lyssnar omkring i skogen här. Direkt man lämnar kameran blir man själv skjuten av en kameraintresserad pajalabo. Är det fall? Någon slags allmän ras. Många. Mattias njuter av vyerna. Mattias kommer från det forna Östtyskland och studerar juridik i Moskva efter han fått ett stipendiat. Det är inte samma Mattias som landade på Röda torget inte. Tillbaks till kampen. Restaurangbyggnaden är också en timring. Det är inte speciellt varmt, vare sig i stugorna eller i restaurangen. Här värmer man inte i onödan. Det är billigare att var och en klär på sig rejält istället. Man hittar mycket snickarglädje runt kampen. Hasse satt igång och spelade för att få upp värmen i stugan. Mattias! Rummen är smala, varför vi fick varsitt rum i en dubbelstuga. Nästa dag går vi på en ny tur uppför berget med campens guide. Och då tog Mattias batterier slut i kameran. I'm sorry. Så här går det när batterierna tar slut. Ska värma. This is Russian charger. Ruski charger. Battery charger. We can check. Rysk batteriladdare. Ja. Dollars. Ja. Ja. Det är här i södra Bajkalsjön barrskogsbältet i taigan börjar och som sträcker sig över hela Sibirien ända till norra Sverige.
Vi befinner oss i ett område mellan stora skogsområden i norr och stora grässlätter i söder. I mitten av detta område här i Baikal ligger ett gigantiskt stenbalja med berg och klippor som mäter hela 636 kilometer långt och 80 kilometer brett område. Vi fortsätter klättringen mot nästa kulle. Här i Baikalsjön finns nästan en fjärdedel av hela jordens sötvatten. Det skulle ta 1 år för jordens alla älvar att fylla upp sjön med vatten. Här har man bra utsikt över detta hav till sjön. I sjön finns sötvattensälar och en laxart som heter åmor. Denna laxart finns ingen annanstans i världen. Här finns också björnar, älgar, lodjur och sobel. Sobel är en sibirisk mårdart. Den är mindre än den vanliga mården. Sobelns pärs är mörkbrun med orange-gul strupfläck. Den är mycket eftertraktad som pälsdjur och helt utrotad i Europa. Här ser vi bevis från istiden, då roterande vatten borrat hål i stenen. Naturens egen konstverk. Denna plågade tall skulle ha mycket att berätta. Baikalsjön och området runt sjön är en nationalpark sedan 1992, vilket gjorde att vi inte kunde jaga här som planerat. Och i Ryssland går det sällan som planerat. Yes. Nödtoalett. Det finns en kamp med jaktmöjligheter på björn flera kilometer norrut härifrån. Men ingen kunde guida oss dit och man hittar inte dit som ovan. Och dessutom varnade de för att gå långt in i skogen då björnen var farlig för den snart skulle gå i ide. Bland tallarna står det även lärkträd. Vi ser 2 olika tallar här. Det här är Pinus sibirica. Så långa nålar. De här kommer ha stora kottar, så här stora kottar. Sen har vi den som vi har där över. Pinus silvestri med små kottar. Tämmöiset aivan niinku. Just joo. Likadana kottar som vi har. Baikal är idag en mycket populär turist- och rekreationsområde för ryssarna. Och flertalet spår från istiden. Så här ser en orörd skog ut. De vet inte vad gallring är för något. Oi taitamaton. Vilken skog, herre Jesus. Skogen är så tät att en älg med breda horn inte skulle kunna springa igenom här. Joku on punut haulikolla. Siellä on. Joo, siis
Tyyppisk risktualetti. Siellä on jollakin ollut hyvää vauhtia, mutta Paskanen tein. On, ei vaikka kerennyt sujua oikein, se on ampunut. Kyllä se sai vissiin housun nilkkaan, mutta tuolla ikään. Tässä on pian samaa kuin mikä istui sillä, kun haulikolla ammuttiin. Oli, siellä näkyy. Se tykkäsi. Han tykkade när de sköt med hagelspett. Och då flög skiten i väggen. Va? Ja, på denna tid. Det är en naturlig skog som inte är Jo, röd. helt orörd skog. Och det är ju tur är ju det. Skulle det vara gallrat så skulle jag inte åka hit. Nej. Det verkar finnas några fastboende i området. Да. Halt Zeiss, это даже немецкая ленза у тебя. Да. Да. Otsin harras. Nu är Mattias ute igen och blandar språken. Här har vi ett lärkträd som är betydligt ljusare än tallen. Flertalet av blommorna är helt okända för oss. Ett mycket vanligt inslag i naturen i Ryssland är denna vodka eller ölflaska. Ryssarnas egna stugor, enkla och oftast små. Vi går ner mot ryssarnas egna stugby, någon slags gemensam anläggning. Svetsanläggning med trasiga kablar. Vattenledningarna ligger på marken, vilket är normalt i landet. Man har basketbana med träplan. Här gemensam matsal. Man har gemensam kök i matsalen för att det inte har utrymme för självhushåll i deras små stugor. Uppe på kullen har man någon slags utsiktshus. Allmänt så är det ganska väl anordnat runt stugbyn. De flesta stugorna saknar all överflödig lyx. Man har inte många fönster heller, troligen för att det inte får så mycket insyn av närboende grannar. Många stugor har lågt till tak och man får böja sig när man går in genom dörren. Man hänger på stora lås som är fästade med spikar eller byglar. Vid utsiktshuset uppe på kullen har nog många vodkaflaskor tömts. Just det, där står en tom flaska. Got everything on the film now. Ja.
Man har en speciell arkitektur. Det har faktiskt hänt en hel del med bygget sedan igår. Takkonstruktionen börjar ta form och fönstren är på plats. Ja, det går ju bra. Ser du, de har spikat in under golvet. En handbilad timmerstock. Bastun på stranden ser ganska så trevlig ut, så vi har bokat den för ikväll innan middagen. Vi tar en titt in i bastun. Yes, you have to take off your shoes. The Swedish are prepared. Very free to get prepared. We do this every day. No, every week we do it. Melko on teipat. Det var inte dåligt att hitta en sån fin bastu långt in i skogen. Entäs sauna? Normal ruskisauna. I en rysk bastu brukar det vara mycket hett. Sinne meni. Sauko mennä? Efter ryska bastun känns även Sibiriens kalla höstvatten varmt. Fresh cool? Oh, it's not that cold. It's not cold, no? No, it isn't. Get in there, get there. Hey, down there. Hey. Jag är utslagen. Ja. Down there. Hyvä. Ei se ole kylmä. Remark that you use a German lens. Did you understand me on the way? Yeah. I told you, lens. and it's a German lens Yes. over there. It's called size. It's called size. It's indeed. It's not that far from my birthplace. About 1 hour by train. Nej, det är inte vodka, det är faktiskt vanlig te. Many hours to make it. Yahoo! Tea was very good. Very good tea. I really. So Matthias, you like Russian tea? Yeah, I like not only Russian tea, but You like Russian Yes. women? I also love Russian women. Yeah, and I can eat Russian food, but I like. Yeah. You have to eat. Nastarovia. Nästa år är det. Nästa morgon hör man dragspelsmusik genom väggen. Hans värmer upp fingrarna efter en till kall natt. Jag har haft 3 täcken på mig och frusit ändå. Det finns en pytteliten plåtbit på väggen var det går en kabel som ska föreställa någon slags värmare. Det har varit samma frysande även på hotellen då de inte satte på värmen förrän i oktober. Här har anlänt byggdetaljer till stugan. Nog är våra kunder onödigt kräsna. Här används dessa vankantiga brädor utan problem. Våra kunder skulle inte ens ta emot liknande varor. Chai please. And dobra otra. Varm gröt till frukost sitter bra för att få upp värmen i kroppen. Dobra otra. Dobra otra. You don't say dobra otra. You say morning. Good morning. Good morning. Good morning.
Очень хорошо. You see? Den här damen som heter Alla var guide för ett amerikanskt par under några dagar. Och då var det dags att gå ombord på båten igen. Have you seen this? Good. Hi. Доброе утро. Нет по-русски? Only English? Доброе утро. Vi lämnar kampen i strålande soligt höstväder och nästan vindstilla. Det djupaste stället 1620 meter ligger drygt 100 kilometer norrut härifrån. Vi befinner oss på sydvästra delen av sjön. Baikalsjön är hela 2000 kilometer lång runt om, eller cirka 800 kilometer från norr till söder. Somrarna här runt Baikal är mycket varma och vintertid är det cirka minus 20 grader och nästan ingen snö alls. Istäcket på Baikalsjön blir enormt tjockt då det knappt kommer någon snö. Vintertid kör man med lastbilar längs sjön. Det enorma Sibirien täcker en yta av 12 800 000 kvadratkilometer och har enorma områden med skog och taiga och innehåller 1 miljon sjöar och 53 000 älvar och enorma mängder naturfyndigheter. Ordet Sibirien betyder det sovande landet. Några enstaka stugor eller hus ser man längs sjön. Inga störande grannar garanteras. Man passerar många vackra vyer med berg och skog i höstskrud. Tillbaks vid prärielandskapet och förhoppningsvis kommer det någon buss idag. Fast här vet man aldrig. Ei tiedä missä murkina syötään. Eller man vet inte var man äter middag nästa gång. Om man ens får äta något. Och här har vi någon som tältar. Bäst att kolla vad de sysslar med. Доброе утро. Hallå? Good? Нет проблема. Не надо фотографировать. Нет проблема.
Ja, man blev då inte utslängd i alla fall. Ska kolla bilen hans. Det verkar vara en gammal Moskvits. Ja, nu är det en mosse det här. Och dessa vanligt förekommande element i naturen. Sibirien är nästan inte alls utvecklat för turismen. Idag är Ryssland mycket mera öppet för utlänningar. Idag kan man även ta sig in till landet via Beringsund, via Alaska. Ägglås här. Joo, aika iso alukko. Tämän numero. Ois lauaimyöt. Lähdetään jossakin. Otettiin apakaveet. Vi ska ta en titt på ryska båtar tillverkade i plåt. De är ihopnytade som flottörerna på ett flygplan. Vähän paikat. Det har blivit hål i båten, men det går ju bra att lappa till det. Joo. Båtarna verkar vara väldigt lätta. Ja, nu är det Mattias som försöker vara en Spielberg. Jag lyckades faktiskt inte hitta någon namn till dessa blommor. Nu verkar det dyka upp en buss i alla fall. Fantastiskt. Att resa i Ryssland är ett äventyr i sig. Man vet aldrig var man hamnar. Vi blev erbjudna att fiska i sjön, men vi tyckte inte att det var så trevligt att fiska i denna jättetil sjö. Så vi sa att vi inte har så mycket fiskelina med oss att vi når ända ner till 1600 meter. Bussen hade med sig några nya turister till kampen. Niet tiedävät. No good. Nu är busschauffören och kollar tältet. Kanske att det är en vätskedepå. Det skulle faktiskt inte förvåna mig om han kommer vinglande ut från tältet. Bäst att kolla om det är kulhål eller stenskott i rutan. Det ser nog ut att vara stenskott i alla fall. Yo, Petsy in Russia. Don't make me come over there. Okay? Okay. Okay, good. He's so funny. Yeah, One more time. I amuse you. yeah. You are very funny. Dobra otra, Mattias. Dobra otra, Hans. Dobra otra, Olga. Татьяна. Dobra otra, Joe. Joe. Dobra otra, Joe. Då var det dags att dra vidare. Och här ser vi bussrutten tillbaks till
Vi lämnar den prärieliknande slätten in till sjön, längs stammande hoppande vägar och styr sydvästerut igen. Och färden den är en skakande upplevelse. Amerikanen vi kallar för Joe Pesci eftersom han påminner om honom. Och det var inte första gången han fick höra det. Han är i Ryssland för första gången och har träffat Tatjana från Moskva via internet. Det är första gången de träffas på riktigt. Han fyllde 50 och hon ungefär hälften. Kanske en lämplig åldersmix eller... Pissapaus här. Var axeln så man inte hamnar på en slintmina. Att trampa på en risk slintmina är inget trevligt. Да, понятия не имею. Надо этих таксистов спрашивать. No siinä on jolkka. Här passerar vi ett sågverk. Det är så här det ser ut på de flesta sågverken. Man bara vräker material runt hela området. Tillbaks i Irkutsk som är Sibiriens huvudstad. Kallas även för Sibiriens pärla. Siinä on joku vanhan talousaaja. Siinä on joku vanhaa talosaaja. En tiedä saatana heti mitään kieltä sivuun. Tuo Saksan poika se sekoittaa kaikki. Se sekoitti, joo, se sekoitti kaikki helvetti. Stan har 650 000 invånare och grundades 1652. Добрый день. Problema? Нет problema. Här finns en stadsdel med gamla hus och som fortfarande är bebodda. Dessa typiska sibiriska husen kallas för ispa och är från slutet 1800-talet. Dessa hus är vackra att se på med mycket snickerglädje. Det ser inte ut som man renoverat husen någon gång. Uppvärmningen sker fortfarande med vedeldade kaminer. Man har flera kaminer i ett hus för att hålla alla rummen varma. Man har utetoaletter med grop i marken och de flesta husen saknar rinnande vatten. Irkutsk lever på guldbrytning, tillverkning av maskiner för gruvindustrin, päls och te. Stan är också en viktig transportnav för Transsibiriska järnvägen. Här finns flertalet skolor som Vetenskapsskolan. På slutet av 1800-talet började guldruschen här efter man hittat guld. De flesta av befolkningsmängden har förfäder som flyttat hit från andra regioner. Många storheter som Josef Stalin bodde här periodvis för rekreation och vila. Adin. Vi blev tvungna att nöffa för att beställa griskött. De hade svårt att förstå vår ryska. Och det är väldigt få som förstår engelska. Ja, Hans, vad säger du? Jag säger inte så mycket. Vi är ju i Sibirien så. Ja. Jag måste ha en mössa på här. Ja, det har varit kallt. Ja. Kallt i natt och en skakig upplevelse. Ja. Som på alla tåg. Som i Sverige. Tyvärr så har fönstret varit öppet. Ja, fryser som fan igen. Det är ingen läppar. Hieman on paljon. Det är inte mycket man har sovit. Vi är ombord på Transsibiriska järnvägen på väg österut. Vi lämnade Irkutsk igår kväll vid 22-tiden. Klockan är snart 5 på morgonen och vi ska hoppa av vid nästa stopp. En buske, där tror jag min. Och ja. Dobra otra.
Dobra åta. Kysypä kun mä pitkään seisomaan tuolla. 30 minuuttia. Då är vi i Ulan Ude som ligger endast 100 kilometer från den mongolianska gränsen. Det första man möter på torget är världens största Leninhuvud. Röda stjärnan lyser upp på taket. Det verkar finnas mer kvar av gamla kommunistmonument här i öst än det är i Västryssland. Många byggprojekt blev stående efter kommunismens fall. Betongen står och vittjar sönder. Man ser alla möjliga fordon i detta land. Vi går in i en marknadshall. Ei ne pidä pahana kuitenkaan. Det blir stor uppståndelse när de får se två utlänningar och när de får se sig själva på kameradisplayen. Den här blonda damen var nog intresserad av att testa utlänningarna lite mer, men så lätt lurade var vi inte. Lev eller bröd för 4 rubel eller drygt 1 krona. 1 rubel är cirka 3 svenska kronor. Здравствуйте. Да. Нет, водку. Nej då, det är inte vodka, det är faktiskt te. Ingen verkar ta illa upp av att bli filmade. Tvärtom blir det lite av uppståndelse. De frågade varifrån vi var och undrade vad vi gjorde här. De hade lite svårt att komma på var Sverige ligger. Så man får förklara med Skandinavien så går det lite bättre. Här finns riktiga pälsmössor. Dessa mössor kostar cirka 300-400 svenska kronor. Tällä, jos tämä on päässä, niin sitä ei kuule vaan, jos kukaan tarjoaa ryypää. Joo. Se pysyy selville. Utomhusmarknaden säljer frukter, kläder och skor. Näitä. Mulla on tukka silmillä. Joo. Maista. Kyllä se mistä aika paha. Vi är inne på en enkel rysk frukostbar och värmer oss med ett glas varmt te, trodde jag, men jag fryser nog hellre än dricker det här diskvattnet till te. Det verkar vara som en depå för folk som kommer in från gatan och betalar en 3-4 kronor och får ett glas vodka som de slänger i sig på en gång. 4656 kilometer hem. GPSen visar riktning och avstånd hem till Siekasjärvi. Folk kom in till vodkadepån en efter en och redan mellan 8 och 9 på morgonen. Kuinka iso tirri. Helvetti mikä iso tirri. Joo. Dessa gamla vackra trähus finns överallt i Ryssland. Här har man en speciell sibirisk stil.
судьба изменила герою. Плюс к тому оказался тяжелый. 45 grader års. Tyvärr måste även dessa hus ha fönsterluckor låsta med bylte genom väggen för att förhindra inbrott. Плюс к тому оказался тяжел тот снаряд, что упал под горою. Flertalet av dessa arkitektiska skattillhus slits ner och ruttnar idag, då det saknas pengar till att restaurera dessa. El- och telefonstolparna sätter man en bit ovanför marken, fastlindade med järntråd i en betongstolpe. Det lustiga huvudet gjordes av kommunistregimen som lekredskap för barn. Rysk-ortodoxa katedralen är byggd 1741. Även den är sliten och förfallen som så mycket annat i detta land. Katedralen var stängd under 30-talet. Idag förvaras konfiskerade lamaist-religionens artiklar, buddha-figurer och skulpturer. Vi tar en taxi till Ivolginski som ligger 40 kilometer utanför stan. Man har mer frihet idag för de olika religionerna. Än har inte den ortodoxa kyrkan lämnat tillbaks buddhistföremålen till buddhisttemplet. Buddhistbyn är byggd 1947 och är Rysslands största buddhistcenter. Foto money. Tada. Money. Вот оборот нужно платить. Вот это и вот это. 30 rubla foto. I byn bor 50 munkar. De är tibetan-buddhister och deras högsta ledare är Dalai Lama. De använder tibetiska som språk vid undervisningen. Morgonbönetid har de mellan klockan 9 och 11. Jag ska ta en titt i stugan. Man kan ju bara bli utslängd. En munk finns inne i huset. Han visar arbetsrummet. Det är 3 personer som bor i huset. Är buddhist? Ta. Bak i husen har de björkskogen var de hänger upp tygbytar som ska ge god lycka. Utetoaletterna står i rader innanför staket. När den sibiriska nordanvinden sveper över byn är det inte speciellt skönt att sätta sig i dessa dass. Under 30-talet skickade staden tusentals buddhister till fängelset Gulag och förstörde nästan alla tempel. Men gav tillstånd under 1940 att bygga detta tempel. Stalin satt sedan in KGB-personal att se över och sköta om templet. Med glasnost blev det mer öppenhet och Dalai Lama är en flitig besökare idag. Vi träffar på munkar som pratar engelska och var intresserade att veta varifrån vi är. No, we are not lost. Okay. Ulanode. Советский. It's old from 1990. 1990. Yeah. But it's okay. It still looks the same. This is Russia. Ulanode. Stockholm. Stockholm. Och vi Sever. Very novel. Is it your first visit here? In Ulanode, yes. Här huvudingången till templet.
och själva huvudtemplet. Efter kommunismens fall och Sovjetunionens upphörande 1991 har lamaismen ökat stadigt. Den roterande läroboken. Munkarna ska även sköta om underhåll. Dessa trehjuliga motorcyklar ser man oftast i landet. Tillbaks i stan och järnvägsstationen där man håller på att lägga asfalt helt utan maskiner. Тот снаряд, что упал под горою, плюс к тому оказался тяжел. Тот снаряд. Ulan-Ude har 360 000 invånare och grundades på 1700-talet som ett kosackgarnison längs Selingafloden som rinner ner i Baikalsjön. Ulan-Ude ligger i republiken Burjat, som tidigare var en del av den mongolianska imperiet. Vi ska kolla timmer som lastas på vagn för vidare transport till Mongoliet. Här håller man på och byter axlar i vagnarna. Det gick faktiskt som en dans. Se. Svezia, Skandinavien. Svezia, Sweden. Än en gång försöker de få sig en uppfattning om varifrån vi kommer och vad i fridens namn vi gör här. Nu har vi hittat ett nytt parti med timmer som också är på väg till Mongoliet eller Kina. Hasse drar igång spelet igen på Geyser Hotel som kostar under 100 kronor per natt per person.
Vi är på väg för att fiska i någon bäck eller älv med några ryssar. Надвинулся небо, холодный сапфир, может быть, и просил брат пощады у Каина. Только нам не менять офицерской мундир. Kommer fram till en älv ett par mil utanför stan. Может быть, и просил брат Hans försöker lära alla hur man fiskar med ett kastspö. De här har aldrig sett ett kastspö förut. офицерский мундир. Затаилась речка под низкими тучами. No vi ensimmäinen uisto. Då började det bli förbrukning på spinnare. Dobrodin. Allas dotter var blyg i början, men när hon blev hungrig blev hon mindre blyg. Ja, så du skulle bli en bra pappa, Hassi. För en stund eller? Trott eller ej, men Ikahan annars plastpåsar fick vi på en affär här i Ulan Ude. Чтоб в последней атаке себя не жалеть. И присяга верней, и молитва навязчивей. Когда бой безнадежен и чудо не жди, ты холодным Now all sitting like a chukchu around this. Ja, får man inte upp fisken med kastspö får man försöka spela upp dem. Det blev ingen fisk den här gången, men vi fiskade inte så väldigt mycket heller. Det blev nog mest att sitta och äta. Och flera krigsmonument. Vi går en runda mot älven som följer baksidan av stan. Закатилась зорька за лес, словно канула, понадвинулся небо. Vid älven sitter en skolklass och sjunger. Привет из Лондона. Она так нам поется. Когда девчонка толстая, приобретает рода. И сердце будто юноши в школе. Пониже не прячь, амур не поможет. Але мальчишка на свадьбе. Видишь, как мы получаемся? How are you? Fine. Очень хорошо. My name is Sayana. What's your name? What's your name? Thank. Да. My colleague is Акрилия анимация. We are Amsterdam. Да, я Swedish Rambo. Да, Swedish Rambo. Нет? Знаем, знаем. Yes, yes. Yeah, no.
Burjaterna med asiatiska ansikten är ättlingar till mongolianer och de flesta övriga är ättlingar till kosackerna. Längre bort sitter folk och metar. Ryssarna är mycket flitiga på att fiska. Många är arbetslösa och behöver även besparingar i kassan. Niet riba. Ripaikka. Ta. In rika. Ta. Riba är fisk och ribalka är fiska. Niet riba. Spasiba. Vid älvstranden finns mycket intressant att se. Och här händer intressanta saker. Otsin haras. You see? Реада, russiske. Pucci. Экскурсия, да, у вас? Exkursi. Hasse han stod på avstånd och avvaktade om kameran kommer flygande och jag efter. Может быть, и просил брат пощады у Каина, только нам не менять офицерский мундир. Vi fortsatte genom bebyggelsen och hittade ett hus med fiskbensfasad i trä. Заснимите меня. Vi går runt stan och ser en liten kattunge som solar sig i fönstret. Foto. Jag tar foto. Foto. Flickan hör ljud bak i fönstret och undrar vad vi håller på med. Oho, nyt se kaatuu. Tää on hauska. А вы для чего фотографируете? Mitä sä meinaat? Sorry? Вы для чего его фотографируете? Fotografir. Maksaa edes mein. Och Hans försöker snacka in sig hos några brudar. Зачем? Нет, зачем? Ja. Söski. Svesia. Svesia. Skandinavia. А что такое? Куда пойдут? Svetsia. Ну и пусть идут. Опозорить на весь мир. Это же фотографирование. Меня уже фотографируют. Nästa morgon fortsätter vi färden västerut. Vi stannar för att se på naturen, samtidigt som järparna visslar i skogen. Här i skogen har elden härjat. Hans drömmer om de stora harrarna vi inte fått än. Jag ei tiedä missä murkina syöhään. Nu ska vi prova fiskelyckan och det är återigen en mycket fin höstdag. Det verkar finnas stor fisk i älven. Då det hugger så går linan av så det bara sjunger. Så jävligt när vi har alla tafsarna. Jag har bara en tafs kvar. Så stora fiskar som har tagit tafsarna. Näpä lähti se. Hengissä se on. Och så Harry.
Harjus? Det verkar vara en harr, dock inte likadana som våra harrar är. Se harri on, tässä on samannäköinen kuin meidän. Täällä on paljon näitä ripsejä. Hävitäpä sitä ripseitä. Siinä on mikä väriä. Tässä on jonkunlainen harri. Joo. Sehän on Harri, se on. någon slags harre. Den här fick vi på spinnare. Spinnare. Ryssarna verkar trivas med att fiska med kastspö. Ja no det är för jävligt att vi har så dåliga redskap så linorna går av. No se brukar sirkuksessa ääntää minusta. Vad kostar ölen? 3 kronor. 9 3 rubel. kronor. Ja. 3 spänn. Och pumpa från fat. Ja. Eta masla. Masla. Ja. Niet vodku. Nada. Masina niet vodku. Niet. Niet piva. Och någon håller på och värmer bastun. Vi tar en kaffepaus och kollar bilen innan vi fortsätter. Jag ei tiedä missä murkina syöhään. Här lämnar vi Baikalsjöns sydvästra hörn. Typiska enkla hus i by efter by. Här är det vedeldning som gäller. Man har inga vattenburna värmesystem. Vi ska ta med oss några sibiriska tallplantor och se om de växer i Tornedalen. Sibirisk tall. Ja, den där är. Se on joulukuussa. Meidän julgran. Sibirisk tall. Det borde vara små om man ska ta med. Stoppa det här i en påse. Tallarna ser nästan likadan ut som på våra breddgrader i Tornedalen, trots att vi är så långt söderut.
Detta ligger i höjd med Frankrike, men här har man inte uppvärmning av Gårdströmmen. Hasse, vad gör du? Det är bra tryck, jag behöver inte stå med benen i sären. Va? Ja. Öl eller piva-problem. Packning i falska. Das ist fantastisch. Vi är på väg tillbaka till Irkutsk och väntas vara framme sent ikväll. Nästa morgon är vi på flygplatsen för att ta flyget tillbaka till Moskva. Vi ska flyga med Siberian Airways. Och det blir en mycket gammal Tupolev som ska ta oss tillbaks till Moskva. Framför nödutgången lastar man fullt med väskor. Det där med säkerhet har man med en klackspark. Detta skulle aldrig hända i väst. Nu har Hasse sett flygarölet. Maten kan man då inte klaga på. Vi följer med GPS och kartan var vi är på väg. Just nu visar koordinaten att vi ligger ovanför Tomsk. GPSen visar att vi flyger med 863 km i timmen och på 10 249 meters höjd och kursen är 284 grader. Distansen till Moskva från denna punkt visar den på 3037 kilometer.